Du ska äta ditt bröd i ditt anletes svett. Så stod det i den nya kyrkans bibel. På svenska. Det var jorden man levde av. Det gällde nästan alla de kanske 700 000 människor som fanns i det svenska riket på 1500-talet. Nu på 1540-talet började ett nytt skattesystem slå igenom. Tidigare hade byn eller en grupp bönder betalat skatt gemensamt. Nu fördes varje gård in i jordeböcker. Varje gård skulle leverera en bestämd skatt vid en bestämd tidpunkt. För första gången hade centralmakten kontroll över bondejorden. Kronan kunde ta sin del av det lilla överskott som jorden gav. Och det var inte bara det jorden gav som beskattades. Kungen gjorde dessutom anspråk på att äga alla skogar och fiskevatten. De hörde oss och kronan till, var bara utlånade till dem som fiskade och jagade. Man kunde betala skatt med nästan allt som producerades. Säd, får, honung, fisk. Den vanligaste skatten av alla var smör. Här på Tavastehus satt Erik Olsson Stålarm, kungens fogde. Tavastehus var en fästning, men samtidigt ett jättelikt varumagasin och handelsbord. Här vägdes skattevarorna in. Här saltades fisk och fläsk. Här förvarades skatterna tills det var dags att redovisa för kungen vad som blivit över när besättningen på borgen och fogden fått sitt. ...40 mil från Tavastehus, 40 meter under jord. Sala silvergruva, rikets verkliga skattgömma på Gustav Vasas tid. Mycket av kungens makt baserades på de enorma rikedomar som fanns här nere. Tre ton silver per år. Det var rikedomen själv som fraktades från Sala mot Mälaren och Stockholm. Det var silvret härifrån som gjorde att kungen i fortsättningen kunde värva legoknektar utan att behöva sätta sig i skuld. 3 ton silver varje år som makten gjorde anspråk på och som makten växte ur. Längst söderut i det dåtida Sverige, i de småländska gränsmarkerna mot Danmark. Bönderna här nere hade farit speciellt illa av Gustav Vasas hårdhänta politik.
Det gällde inte bara skatter utan också förbud mot direkt export av hästar och oxar till Danmark. 1542 började upproret. Kronobergs slott i Helgasjön togs av den upprorsarmé som leddes av Nils Dacke. Det hade förekommit flera uppror mot Gustav Vasa tidigare, runt om i Sverige. Daljunkerns uppror, Västgötaherrarnas uppror, Klockupproret. Men inget som det här. På vårvintern 1543 var Dackes tid ändå ute. Hans trupper besegrades. Ännu ett uppror hade slagits ner av centralmakten. Den 15 maj 1545. Fogden på Kronoberg, Göran Jönsson Svan med följe, på väg till tinget i Konga. Han var kungens man i Värend, en skrupelfri befälhavare och skatteindrivare. På Kronoberg, åren efter Dacke, behövde Gustav Vasa ett råskinn. Håkan Värme, Tuve Skåning och Måns Olsson var hans underfogdar. De bred före. Det här skulle bli Göran Jönsson Svans sista tingsresa. I ett brev berättar kungen om hur ritten slutade. Alla hans karer gingo framför honom. Ingen fick ett sår. Från Göran Jönsson kom ridande med sin dräng efter. Där sköt honom 6 eller 7 lod tillika. 7 lod räckte honom tvärt igenom livet så att han blev där strax liggandes. Kungens fogde hade skjutits. Men mordet på en fogde kunde inte längre rubba makten. Befallningshavaren på Kronoberg kunde heta Göran Jönsson Svan, Nils Birgersson, Gudmund Skrivare eller Peder Krabbe. Det fanns alltid en ersättare. Kungens män red alltid vidare. Så här såg Stockholm ut på den tiden. Det här är Söderport, där Slussen ligger idag. Ett gytter av stenhus, träbyggnader och skjul på ett par holmar vid infarten till Mälaren. Det bodde kanske 7000 människor här. De flesta i kronans tjänst. På slottet fanns räknekammaren, räntekammaren och kansliet. De första effektiva centrala myndigheterna i Sverige. Det var hit till Stockholm som skatterna fraktades, från rikets alla hörn. Här vid kajerna hade kronan magasin och förråd med 10-tals ton smör, med skinn, honung, tjära och torkad fisk. Hit kom de skattevaror som fogden på Tavastehus hade drivit in. Hit levererades silvret från Sala. Hit gick det oxdrifter från Värend. Här lagrades naturaskatterna i centrala varuhus. En valutareserv, fast inte i pengar. Här kunde varorna hållas i lager tills priserna steg. Och det blev lönsamt att låta dem gå på export. Härifrån organiserade kronan handel och skatteuppbörd. Härifrån styrdes Sverige. Här satt kungen, en skuldsatt adelsman som med Lübecks pengar och legoknektar och med hjälp av bergslagsbönder och Stockholmsborgare hade sett till att Sverige blev hans. Med slughet, gnidighet och skoningslöshet hade han utmanövrerat alla som ställde sig i hans väg. Nu var han stark nog att genomdriva att Sverige skulle bli arvrike. Hans äldste son skulle ärva kronan. Han hade gjort sig till konung av Guds nåde.